2, 3, 4. Bra River. 5. Kom igen. Bra, upp. Titta rakt fram. Det här är bra River. Bra, kom igen. Spänn magen. Det här är jag. Bra gubben. Mamma, kan du titta på mig nu? Åh, nu är jag verkligen klar i mina armar. Är du det? Perfekt. Vad duktig du är.